Hej, jag heter Maria Dahlin och jag är kemist på Arbetsmiljöverket. Det har varit en himla massa år och de senaste 10 åren har jag jobbat en hel del med kemiska arbetsmiljörisker som rör museer och samlingar. Så idag är det meningen att jag ska göra en presentation av riskerna och hur man skyddar sig när man jobbar i museer. Jag kommer att visa ett antal bilder och vi börjar med den här där ni ser att det är en ung man som har en skyddsdräkt på sig. När man jobbar på museer så kan man ju råka ut för alla möjliga typer av kemisk påverkan. Den här bilden föreställer Sven Hedins resapotek när han var i Gobiöknen. Där finns det bra grejer som man nog helst inte vill ha på sig. Ibland jobbar ni ju med föremål som är behandlade på utsidan med olika typer av riskfyllda kemikalier. Ja, det finns alla möjliga sätt som ni kommer i kontakt med kemikalier. Arbetsmiljölagen och Arbetsmiljöverkets föreskrifter ställer starka krav på arbetsgivare. Som arbetsgivare är man skyldig att se till att alla kan jobba säkert utan risk för vare sig ohälsa eller olycksfall, det vill säga risker på kort och lång sikt. Och det betyder att man som arbetsgivare antingen måste kunna väldigt mycket själv eller också vara klar över vart man vänder sig för att få hjälp att lösa olika situationer. Det här är en gammal godingbild som jag har knyckt från en lärobok och den visar hur vi kan få i oss kemiska ämnen. Vi kan förstås få det genom munnen. Nu är det inte så vanligt att man precis äter de här kemikalierna som vi kommer att prata om idag. Men är det så att man har någonting på fingrarna så kan det hamna i munnen. Så bara rena fingrar får komma i närheten av ansiktet. Man kan andas in antingen gaser eller damm eller vätskedroppar. Och man kan få i sig kemikalier via huden. Huden är inte tät. Det är fullt möjligt att få in kemikalier via huden. Man kan drabbas av akuta skador. Det är sånt som händer på en gång. I allvarliga fall kan man drabbas av förgiftning eller frätskador om man jobbar med frätande ämnen. Man kan få det vi kallar irritation i olika slemhinnor, ögon, näsa, lungor, huden. Irritation låter inte så speciellt märkvärdigt, men det är ju rätt jobbigt. Om man som jag är allergiker så vet man hur gräsligt det är när det kliar och svider i slemhinnorna. De här skadorna har ju den fördelen, om man får säga så, att de dyker upp på en gång. Man ser ett tydligt samband mellan vad man har gjort och vilken skada man får. De här som vi kallar kroniska skador, de kommer antingen en lång tid efter att man har gjort något riktigt dumt, man har fått medel över sig på ett eller annat sätt, eller också kommer en lång tid efter att man har jobbat bara lite dumt, ett lite läckande andningsskydd eller någonting sånt där. Och sen vips efter ett antal år så orkar kroppen inte mer och det blir en skada. Det här är Arbetsmiljöverkets kemiska bibel skulle jag vilja säga. Det är föreskrifterna om kemiska arbetsmiljörisker. Den täcker alla typer av kemikalier i alla arbetsmiljöer. Det betyder att den inte är precis i att den handlar om museer utan det står på ett lite annat sätt. Men ni ska komma ihåg att föreskrifter det är bindande lag. Råden är råd, men det som är paragraftecken för det är lag och det är inte förhandlingsbart utan de reglerna måste följas. När man jobbar med kemikalier som man inte vet så himla mycket om de är farliga eller inte så måste man börja med att göra en redig genomgång. Vad är det som kommer att hända här med det vi håller på med? Kommer det att bli kemikalier i luften? Kommer det att hamna kemikalier på min hud, i ögonen? Är jag i ett litet, dåligt ventilerat utrymme där det blir en högre koncentration av kemikalien? Sånt måste man reda ut. Vi har en väldigt tydlig tågordning i hur man ska ta hand om kemiska risker. I första hand ska man eliminera risken, få bort den helt. Lyckas man inte med det så kan man försöka begränsa risken genom användning av till exempel olika utrustning, teknisk utrustning, ventilation och så vidare. I sista hand skyddar man arbetstagare mot risken. Här är också en gammal bild som ni säkert har sett förut om ni har mött mig förut. Den föreställer det vi på Arbetsmiljöverket kallar åtgärdstrappan. Och börjar vi då högst upp så är det alltså så att man
kan försöka byta till en mindre farlig produkt. Sen är det olika steg nedåt där i fråga om automatisering och inkapsling och arbete på vissa tider och så. Det mesta av det här har ju ingen bäring för er som jobbar på museer. Utan i allmänhet hamnar ni nog på det lägsta steget, det vill säga att man måste använda personlig skyddsutrustning. Det som är viktigt att komma ihåg här, det är ju att om man som arbetsgivare bara tar på folk skyddsutrustning och struntar i att göra en genomgång av vilka steg som kommer innan, om man kan göra någonting annat, då har man inte följt lagen. Personlig skyddsutrustning är alltid sistahandsalternativet. Som arbetsgivare har man alltså ansvar för att veta vilka risker jobbet medför. Självklart alla typer av risker, men idag koncentrerar jag mig bara på kemiska risker. Som arbetsgivare är man skyldig att informera alla arbetstagare om vilka riskerna är med jobbet och hur man kan göra för att undvika riskerna. Och man ska också som arbetsgivare förvissa sig om att folk har förstått den här informationen. Och det handlar ju inte så mycket om att man är olika klyftig, utan det handlar om att man tar till sig kunskap på olika sätt. Det ideala är att man som arbetsgivare både kan använda bild och ljud och text för att förmedla det här. Och självklart räcker det ju inte med en gång, utan det behöver man förmodligen upprepa flera gånger. Som arbetsgivare är man skyldig att göra ett dokument av sin riskbedömning. Vad är riskbedömt? Vilket område? Vilken verksamhet? När behöver man vidta åtgärder? Vilka är dessa åtgärder? Vilka har deltagit i riskbedömningen? Vilket datum gjordes den? Och vem är ansvarig? Och de här två sista sakerna är såklart jätteviktiga. Att det är daterat och att det finns en person som ansvarar för att det här är gjort på ett schysst sätt. Och allt det här står i våra regler, att det ska finnas skriftligt och lätt tillgängligt. Lätt tillgängligt, det kan vara vare sig i dator eller på papper, men det ska vara lätt tillgängligt. Det ska inte grävas och letas och det ska finnas i ett utrymme som alla har tillgång till. Som arbetstagare har man ju också skyldigheter. Man är skyldig att vara försiktig, att se till att jobba på ett sådant sätt att man inte drabbas av ohälsa eller olycksfall. Man är skyldig att följa de föreskrifter och instruktioner som gäller för arbetet. Man är skyldig att använda den personliga skyddsutrustning som man har blivit anvisad. Och man är skyldig att rapportera om ohälsa, olycksfall och det vi kallar tillbud, det vill säga något som hade kunnat bli en olycka men inte blev det för att man upptäckte det lite i förväg. Detta om riskerna. Nu pratar vi om skydden. Hur gör man då för att skydda sig? Ja, som jag sa så tror jag att ni väldigt ofta kommer hamna i en situation där det är personlig skyddsutrustning som gäller. Då säger våra regler, det är arbetsgivaren som tillhandahåller den personliga skyddsutrustningen. Den är personlig, man delar inte med någon och som jag sa förut, personlig skyddsutrustning är sistahandsalternativet. Det man tar till när det inte går att skydda personalen på något annat sätt. Personlig skyddsutrustning ska ge ett tillräckligt skydd. Den ska inte innebära att man drabbas av några nya risker, till exempel att man blir klumpig som riddaren på bilden. Och den personliga skyddsutrustningen ska vara så bekväm som möjligt att använda. Här illustrerat av min Greta som visar hur man gör när man gör det bekvämt för sig. När det gäller personlig skyddsutrustning så är det ju så att man ska använda utrustning av material som skyddar. Men för att det verkligen ska skydda måste man sköta om sina grejer på ett bra sätt. Alltid göra rent utrustningen efter användning. Se till att man förvarar utrustningen på ett sådant sätt att skyddseffekten bibehålls. Och att man byter mot ny utrustning, kastar gammal utrustning. Till exempel skyddshandskar är det ju väldigt viktigt att man inte tänker sig att man återanvänder. Om man får kemikalier på huden så kan man få en skada på huden. Eksem, frätskada, lite sånt. Men ofta är det ju då så att kemikalien kan tränga igenom antingen i nedre hudlagren
eller tvärs igenom huden och transporteras iväg med blodet till någon annanstans i kroppen. Skadan kan komma på en gång eller efter en tid. Och av alla kroppsdelar är det såklart händerna som är mest utsatta. Därför tycker jag att det är otroligt viktigt att man ser till att skydda sina händer. Man kan exponera huden antingen genom att man får en kemikalie direkt på huden. Det kan vara för att det finns något i luften. Någon sån här aerosol med små vätskedroppar eller damm eller någon gas som landar på huden. Men det nedersta är kanske det jag är mest angelägen om att ni ska tänka på. Och det är ju att man kan komma i kontakt med kemikalien för att den finns på bordsytor, på dörrhandtag, på utsidan av föremål, på verktyg man har använt. Och gör man det bara en gång så är det kanske inte så mycket att bry sig om. Men jobbar man yrkesmässigt så är ju risken att man råkar ut för det ganska många gånger. Att skydda händerna är jätteviktigt. Jag vet ju att många av er som jobbar på museer jobbar med bomullsvantar. Jag vet att ni gör det för att skydda föremålen. Men det har ju också den fördelen att det till en viss del skyddar er också. Men jag skulle bli mycket, mycket gladare om ni utanpå bomullsvanten sätter en tunn engångshandske av nitrilgummi. Den står palp för väldigt många olika typer av kemikalier. Inte starka syror och baser, men det mesta annat. Och då har vi fått ett bra skydd för era händer. Bomullsvanten fyller också den funktionen att den suger upp fukt från handen som gör att huden håller sig torr. För vatten är ju också en hudskadande kemikalie. Sen har jag på den här bilden också tagit med ett par nitrildoppade trikåhandskar. Just den här på bilden har ganska mycket nitril också på handryggen. Det finns ju mängder av olika varianter. Men i många typer av arbeten så är dessa nitrildoppade handskar jättebra. Ett bra skydd och bekväma att använda. När det sen gäller andningsvägarna så är det ju så att det vi andas in, det är inte självklart att vi andas ut igen. Är det partiklar som kommer långt ner i lungorna kanske de inte hittar ut igen. Är det vätskor så kanske de inte kommer ut därför att de sugs upp via alveoler och transporteras ut i blodet. Och är det så så kan det garanterat bli en skada av det. Man måste vara försiktig med sina andningsvägar. Och många av era förråd och vad heter det nu då? Där ni förvarar de material som ni inte har framme. De är det ju ofta en hel del damm på. Sen är det så att om man jobbar med andningsskydd så är det ju väldigt, väldigt bra. Men kom ihåg att om du har skäggstubb eller skägg så är det inget skydd. 3 dagars skäggstubb lyfter en bra mask så att skyddseffekten blir en hundradel av vad den skulle ha varit. Så är det så att man har skägg så måste man nog se till att man har ett fläktmatat andningsskydd för att skydda sina andningsvägar. Jag vill bara säga att det här har ju varit ett stort problem under pågående pandemi att folk rantar runt med skydd som de tror att de är skyddade med, men det är de inte för att det används på fel sätt. Det är också viktigt när man jobbar med kemikalier att man har möjlighet att tvätta sig. I första hand förstås tvätta händerna. Man måste ha tillgång till handfat och tvål nära där man jobbar. Det är viktigt att det finns möjlighet att skölja ögonen. För får man någonting i ögonen som gör ont, då vill det till att man kan få hjälp på en endaste gång. Och självklart duschmöjlighet någonstans i närheten. Det behöver ju såklart inte vara lika nära. För att se till att man kan tvätta av sig innan man går hem för dagen. Det var de bilderna som jag ville visa för er idag. En ganska kort presentation, men det är en exposé över riskerna och vad man ska tänka på när man skyddar sig. Tack för mig!